Vi närmar oss nu slutet på vår resa som är i Dala-Husby, hemma hos bonden Anders. Anders var med den andra säsongen av Bonde söker fru och kärlek uppstod redan på slottet. Jag börjar bli väldigt intresserad av Isabel. Det, så är det. Och, ja, det känns hopplöst, alltså jag vill bara ha henne. Jag har knappt hållit handen med någon annan tjej. Anders och Isabel fick en härlig sommar tillsammans där känslorna växte sig allt starkare. Och kort därefter flyttade Isabel in på gården. Hoppas att du förstår hur jag känner, för det är verkligen speciellt. Men den lyckliga tillvaron ruskades om rejält då Anders fick en MS-diagnos. Men du, sen det här med sjukdomen som man fått läsa om, MS. Mm. Jag tror att utvecklingen av bromsmediciner och försöka stoppa den här sjukdomen är ju väldigt stor. Mm. Trots svårigheterna har paret kvar lyckan i varandra och i sina två barn. Det senaste nytillskottet kom för bara någon vecka sedan. Ska vi gå ner, Albin? Hej! Hej! Hej, hej! Hela familjen samlas, va? Yes. Vilken syn jag får börja med. Hej! Hej, hej! Och grattis! Tack ska du ha. Va? Hon är helt ny, lilla. Va? Ja. Hej, Albin! Hej, Linda! Hur mår du? Bra. Mår du bra? Ja, verkligen. Det är alldeles nyligen. Ja. Den här lilla, titta vad söt! Hur många dagar? Förra fredagen kom hon. Förra fredagen. Så vad blir det? 11 dagar. 11 dagar blir det. Vad heter hon då? Alfrida. Alfrida? Ja. Vad fin. Ja. Alltså, vi var lite oense om namnet. Så gick vi på vikten hur mycket hon vägde. Bara över 4 kilo så fick jag bestämma, för då var hon så här stor och tung. Så då vägde hon 4,7, så då klarade vi oss. Åh, jävlar. Ja. Stor bebis. Ja. Albin och Alfrida. Mm. Så härligt. Men vi går och sätter oss så får jag höra om allt. Absolut. Det är härligt att vara pappa. Det är roligt. Så måste man säga, det är något nytt igen. Ja, ni har det så fint här. Vilket ställe det här är. Första gången jag träffade dig, Anders, då hade du ett flipperspel inne i vardagsrummet. De är borta. Ja, det gick fort. Ja, det försvann. Bra. Ja, men har du hunnit förstå att du är tvåbarnspappa nu, Anders? Jo då, det har man väl. Men det var väl en tur att det hände på natten då, så han inte var ute i någon traktor och missade alltihopa. Kom du på beräknat datum? Nej. Nej? Jag skulle komma på tisdagen och så kom hon på fredagen. Så jag tänkte, nej, ni jäklar. Så jag gick ut och red på min häst. Nej. Jo, och 6 timmar senare så kom första värken. Men herregud. Och vad säger du när din högravida fru ges ut och ska rida mitt i alltihopa? Jag tror inte man kan göra någonting. Jag vet inte, du måste väl känna Isabel för att... Förstår du, men det är ju liksom alltid full fart, alltid nya projekt. Hon är uppfinningsrik. Hur ser det ut nu då? Hur ser ert liv ut idag? Jo, det ser bra ut. Sen har det varit väldigt jobbigt på vägen också. Mm. Tills där vi är idag. Mm. Ja. Min sjukdom påverkar mig med att det går väldigt upp och ner hela tiden. Alltså mina dalar är djupare, mina toppar är högre. Va? Så att det går upp och ner hela tiden. Men så när du känner av det, hur mår du då? Alltså när du det, är ju, det är ju ingenting som människor ser på ytan. Jag och Isabel kanske kan se det, men man mår väldigt dåligt inombords. Va? Ja. Man får försöka ta det som det kommer liksom, och tänka efter varför den reagerar som man gör. Och... För trots det här så har ni ju ändå bildat familjen och fått ett andra barn nu. Mm. Jag vet ju att det hade kunnat vara ett barn här emellan också. Mm. Vi förlorade ett barn. Olle? Mm. Vi skulle ha barn 2010. Och sen på ultraljudet där så såg vi att barnet inte skulle klara sig. Och då fick vi avbryta den graviditeten. Alltså det var väldigt svårt under den tiden, just för att vi reagerade väldigt olika. Om Anders hade sin livskris när han fick sin MS-diagnos, så fick jag min livskris när vi förlorade barnet. Det är svårare i mannens fall eftersom de inte har burit på barnet som man själv har gjort. Och då hade vi ändå gått 20 veckor och liksom känt det här barnet. Och... Det var väldigt tufft förhållandet just då.
Ni är starka som pratar om det. Ja, det har känts bra för oss att prata om det också. Viktigt liksom. Och sen när det varit jobbigt så har man aldrig liksom tänkt tanken att man vill lämna Anders på något sätt. Och det också känns väldigt tryggt att den tanken har liksom aldrig kommit att man ska fixa det själv. Utan att det här gör vi tillsammans och det kommer bli bra. Mm. Ja, det är ju fantastiskt. Jag ser fram emot att få leva med Anders och jag hoppas att det fungerar allting och att han mår bra och att vi mår bra och barnen mår bra. Så får vi se lite vart det går någonstans, helt enkelt. Härligt, jag längtar redan efter nummer 3. Nämen, säger hon 11 dagar efter förlossningen. Anders. Ja. Att vara med i Bonde söker fru, jag hittade ju min stora kärlek i programmet. Och jag menar, jag har ju fått 2 fina barn. Jag har inte ångrat mig en sekund. Jag tycker att det ska vara fler som söker. Looking.